Men Alina, vad fan håller du på med? Jag skulle ta upp en. Nej, men sluta nu. Kom igen nu. Vad fan, du skämmer ut. Vad fan? Men ta en då! Ta den då. Det går inte. Det går inte. De valar som fan. Ta den då. Nu kan du ta den. Ta den nu, Lena. Lina. Du kommer ju att ta den! Men det är skitläskigt. Det är ju asläskigt. Men då, det är bara fisk. Då får man äta. Ja, men gör det själv då. Nej, jag kommer bara... Men ta mig en liten. Men